Denna uppgift tyngde honom så till den grad att hans redan gråa hår fick en vit nyans och hans hårt belastade kropp orkade knappt mer. Familj och vänner försökte hjälpa till, men då Maj-Britt var rent utav folkilsken i sitt tillstånd fann han ingen annan råd än att få in henne på ett äldreboende där hon faktiskt fick det bättre. Men första gången jag kom upp och hälsade på dig, vet du vad du sa då? Mm. Det trodde jag inte, sa du. Nej. Nej, vad var det du inte trodde? Nej. Jag trodde inte att det var så här bra, sa du. Nej, men det är ju det. Och dessutom är alla snälla. Jag tyckte det var så oerhört förvånad över det. Rolf, hur påverkades du fysiskt och psykiskt av att Maj-Britt äntligen fick flytta in på äldreboendet? Jo, det är en fruktansvärt förbättring. Det värsta var faktiskt på eftersommaren. Jag var på Ängsö, konstigt nog, för jag var ganska, där ganska mycket, för att Gunilla hade fixat hemtjänst åt Maj-Britt. Visst, den fungerade ju väldigt dåligt, men i alla fall jag kunde vara på Ängsö. Och på slutet på sommaren, på morgonen när jag vaknade, så fick jag liksom någon sorts ångestattack, kan man säga. Man kände sig fruktansvärt hopplöst alltihopa. Det tyckte jag kändes fruktansvärt dystert. Så att jag tyckte det var oerhört lätt när hon kom in. Och dessutom när hon är så positivt i det där. Det var mycket bättre där än när hon bodde hemma med mig på slutet. Då satt hon på sängkanten och bara stirrade på ett konsumkvitto. Numera besöker Rolf sin hustru minst 2 gånger i veckan. Deras relation har blivit bättre än på länge. Dessvärre minns hon inte hans besök 5 minuter efter att han sagt adjö. Nu har julen passerat och nu närmar oss nyåret. Jaha. Och nu börjar dagarna sakta bli lite ljusare. Har du några raggningstips? Jag tror att jag försökte bara vara mig själv och ingenting annat. Och jag var nog inte någon särskilt bra raggare av kvinnor. Tvärtom, jag tog det oerhört försiktigt. Och var inte särskilt framfusig alls. Och det var någon taktik, vet jag inte, men det föll sig naturligt. Var dina polare bra på att ragga? Nej, de skröt ofta med vilka hejare de var på att ragga tjejer. Men sen så när de ställde sig för verkligheten så var de precis som jag, ganska blyga och försynta. Hade du sexualundervisning i skolan? Ja, vi hade en lektion och den bestod i att läraren sa att man skulle inte blanda ihop alkohol och kvinnor, för det var riskabelt. Det där var undervisningen slut. Vad är det mest otroliga med ditt liv? Ett liv är i och för sig otroligt, för man kan ju inte mer än försöka planera och så utvecklas ofta på ett helt annat sätt än man har tänkt sig. Annars är det är otroliga för min del att jag har uppnått den här åldern och är fortfarande frisk. Det tycker jag är rätt otroligt. Man har hört talas om jämnåriga som har antingen det döda eller massor med krämpor. Det är nog det mest otroliga för min del. Vad är det bästa med ditt liv? Att jag har 2 fina barn och 6 bra barnbarn. Har du några levnadstips? Och jag tycker ju att på skolschemat skulle det finnas något ämne som hände, någonting som livsplanering eller någonting sånt där. Det är inte självklart att man ska rikta in sig på något som ger kolossalt höga inkomster. Utan när man kanske ska fundera på fördelarna med inkomster, det är lätt att se. Men sen så att det finns ju andra grejer i livet också än det. Och att vara framgångsrik kan ju betyda mycket. Bland annat att man får mycket goda relationer till både män och kvinnor. Det tycker jag är att vara framgångsrik. En del andra tycker att vara framgångsrik är att man glänser över alla så att de blir jävligt avundsjuka på det. Det tycker inte jag är särskilt framgångsrikt. Är det någon skillnad på kärlek vid 88 år respektive 20 års ålder? Nej, jag tror konstigt nog, inte min erfarenhet att det är någon större skillnad. Det har förvånat mig faktiskt att det inte känns olika. Många tror nog att känslor för
kärlek försvinner helt och hållet när man blir äldre, men det tror jag mest är, ja, en del resignerar nog och därför så ger de upp. Det är nog ganska vanligt. Och en del tänker att nej, det är inte riktigt, man ska ju inte vara kär när man är gammal. Det är ungdomar som ska vara kära, och det tycker jag är lite fel. Det är precis som man sa adjö till livet, rätt vad det var. Rolf har, som alla andra människor, ett behov av att känna närhet och värme. En man i hans ålder, och alla andra också för den delen, har inte råd att sitta av tiden utan förtjäna lycka varje dag. En sådan sommarkväll som nu, jag satt och höll din hand. Av surret från en ensam båt bröts tystnaden ibland. Av detta svaga surr som bars av vinden upp i land. Så övergivet som jag själv som satt och höll din hand. In under nytänd karlavagn, du sa att du var min. Jag strök ditt svala hår och såg i dina ögon in. Men brann i deras mörka djup den eld jag sett där förr. Jag visste ej, men hemlös sjöng ett fjärran motorsurr. En sådan sommarkväll som nu, jag satt och höll din hand. Av surret från en ensam båt bröts tystnaden ibland. Av detta svaga surr som bars av vinden land, så övergiven som jag själv som satt och höll din hand. In under nytänd karlavagn du sa att du var min. Jag strök ditt svala hår och såg i dina ögon in. Men brann i deras mörka djup den eld jag sett där förr. Jag visste ej, men hemlös sjöng ett fjärran motorsurr. Bröt. Vart det bra där, tror jag. Okej. Och så skrattar han, så skrattar. Oj. Det är jättebra. Oj. Nu då? Ja, så här skrattar jag. Oj, oj. Så svårt. Vad varmt och skönt i alla fall. Äntligen har man klarat mig. Så där då. Ja. Hasta la vista, baby. Ja, det kanske inte var bra. Eller en mörkare. Paus. Hasta la vista, och sen baby. Hasta la vista, baby. Att vara eller inte vara, det är frågan. Men vad ska jag göra nu då? Kittlar dödsskönt i kistan. Oj, jäklar. Vad händer nu? Jag tog i. Snart står folk utanför ditt. Ja. Run your fools. Och så kan du gå iväg ditåt. Ditåt. Och det känner jag som den där Gandalf, eller vad fan heter han?